Innover fra øst nu. Ja. Kommer nu över Hercules. Han kommer in här nu strax. Det blir väl ett bröl utan ligga igen. Hej. Ja, nu kan jag få det då. Hur har du det? Ja, men det vänder jag fort. Ser du nästan sån ut? Ja, bara för att dämpa farten. Visst kan han duga i sakta fart. Kommer ni. Over
fort er 09. 09. Ja, sånn var det. Ja, 27. Han kommer inn fra 27. Over til 09. Over Strettasfjellet nu. Ja, ser du det? Jag har skönt vad du sa alltså. Jag har kommit in för någonting.